välkommen. Idag säger vi i 2025-podden välkommen till Sara Leverens från Region Västerbotten. Som sagt, ni blev ju en region nu i och med 1 januari. Tidigare var ett land kallades landsting. Och du är ju digitaliserings- och teknikdirektör. En tjänst som inrättades under 2017. Och du leder ett nytt verksamhetsområde, om jag förstått det rätt, som innefattar både e-hälsa, informatik, medicinsk teknik och strålfysik. Stämmer. Absolut. Där du är också ledamot i NERAs programråd för just förankring och dialog kring gemensamma arbeten med digitalisering. Mm. Välkommen hit, Sara. Tack snälla. Kul att få vara här. Men innan du hamnade i Västerbotten och gjorde det här då var du IT-direktör inom kriminalvården och arbetade i Norrköping. Så du har ju gjort en liten flytt då från Norrköping upp till Västerbotten. Hur kommer det sig att du gjorde den? Ja, det kan man säga. Och äntligen kan man väl säga. Jag kommer från Hälsingland från början och min mamma härstammar från Västerbotten. Så att jag har jobbat i Mellansverige i olika uppdrag då och sist då inom kriminalvården och kände väl att nu vill jag uppåt igen. På fritiden så jagar jag och jag tränar mina hundar och gillar att vara i fjällen och i skogen och sådär. Så att när det här uppdraget kom ut då så kunde jag verkligen inte tacka nej till det här jobbet. Så det var som ett win-win till och med att komma upp till Norrland och få det här spännande uppdraget. Och så kallade hemvändare som det ibland brukar kallas. Ja, precis. Ja, som du säger, som jag sa, det här verksamhetsområdet som du leder i Västerbotten är ju nytt. Vad är bakgrunden till att man vill inrätta det här området? Inom Västerbotten så är ju digitalisering ett av fokusområdena. Jag tror att det är flera landsting som jag har haft det såklart. Men där gick man också så långt så att man till och med organiserade för digitalisering. Just för att kunna fokusera just på förändring. Det vill säga att skapa en organisation som ska kunna stödja men även driva den digitala transformationen då inom hälso- och sjukvården främst. Så därför så skapar man det till och med organisatoriskt. Och det är ju det tredje året vi är inne på nu i den här förändringsresan då, som jag gärna kommer tillbaka till. Mm. Du beskriver det som en förändringsresa, men vad kan du beskriva det här uppdraget lite grann? Vad är det du gör? Målbilden för uppdraget är ju väldigt brett. Vi jobbar ju från forskning och innovation via utveckling, förvaltning och drift. Alltså med IT-teknik och MT-teknik. Och även då ska ju bidra i verksamhetsutvecklingen. Alltså det som då digitalisering står för, verksamhetsutveckling med teknik. Så det är liksom den slutliga målbilden för oss. Och att komma dit och ha den starka organisationen så driver vi ett förändringsprogram under 4 år. Där då målet är att bli en naturlig del av kärnverksamheten för hållbar digitalisering och innovation. Så att vi jobbar ju hårt i det här förändringsprogrammet. Det är tydligt uppsatt. Vi har tydliga fokusområden år för år till exempel. Och vi mäter och styr det här då tydligt. Eftersom det mycket handlar ju om att vara uthålliga också i den här förändringen. Om man inte ser förändring direkt så måste man ju hålla ut och liksom titta mot målet. Så att vi driver det ganska offensivt då, det här projektet. Vilket härligt uppdrag det låter som du har verkligen. Det är jätteroligt. Ja, det går ju inte att ha dig här i studion hos oss utan att prata om att ni är också på väg in mot ett nytt vårdinformationssystem. Ni hade ju gjort en upphandling, ni tillsammans med några andra regioner då, i det här så kallade SUSSA-samarbetet eller SUSSA-gruppen. Om jag förstår rätt så är det ju 5 regioner som är med i det här och sen är det 4 stycken till som har option på den upphandlingen som är då. Som sagt, ni kom ju innan jul här så fattade ni ett beslut, men det har ju blivit överklagat nu. Så vi får se vad som händer på sikt helt enkelt med det här. Men om det nu blir det här, ni valde ju Cambio som leverantör, om det blir det efter den här överklagan. Då är det ju som så att då har vi ju ganska många vårdgivare som har samma typ av system. För då blir det ju ni 5. Plus eventuellt 4 till då. Och sen så är det ju de som har haft det här sedan tidigare som har hängt på. Så det kan ju bli totalt sett 17 vårdgivare av 21 som har samma vårdinformationssystem. Ser du några fördelar och nackdelar med att det är så många som blir i den här kundgruppen?
Absolut. Vi ska väl också säga att det systemet som vi har upphandlat inom SUSSA är ju inte det som den andra kundgruppen har idag. Så jag tror inte ens att vi blir samma kundgrupp, utan vi har ju nya krav. Vi har liksom andra målbilder kring digitalt först, 100% mobilitet, öppna gränssnitt och så vidare. Så det är ju ett helt nytt, modernt vårdinformationsstöd vi köper. Däremot är det ju som du säger, att det är samma leverantör. Så det blir en stark kravställning från många landsting och regioner mot samma leverantör. Och det har ju såklart fördelar, för vi har ju trots allt samma typer av vårdprocesser, alltså kärnprocesser i det. Plus att då såklart att gränssnitten kommer att vara enkla att kunna hålla ihop, så att säga. Mm. Så det känns bra. Och som sagt, vi vet ju inte riktigt vad som händer med den här överklagan. Men ni har ju jobbat väldigt länge tillsammans nu i den här SUSSA-gruppen i 3 år för att göra den här. Och det är ju massa personer som varit med och tittat på de här anbuden. Men hur går arbetet vidare nu då? Hur kommer ni involvera medarbetarna i det här införandeprojektet som ni måste vara på väg in i nu då? Mm, absolut. Det är ju som sagt ett verksamhetsprojekt det här av ett väldigt, väldigt stort verksamhetsprojekt där vi då ska stödja verksamhetsutvecklingen med den här plattformen. Så att vi jobbar ju redan idag mycket. Vi jobbar ute i verksamheterna nu med att skapa utvecklingsgrupp på respektive klinik och i verksamheten. Vi stödjer då från vårat område med digitala förändringsledare, så de jobbar då med de här verksamhetsutvecklingsgrupperna just för att ta fram nya arbetssätt, nya rutiner och även titta då på hur det här systemet ska kunna matcha den nya verksamheten helt enkelt. Mm. Du har ju också tidigare någon gång i den här processen pratat om att den här nya tekniska plattformen ska kunna underlätta för invånarna i Västerbotten. Mm. På vilket sätt blir det lättare för invånarna nu? Alltså, mycket det vi pratar om och även i visionen för e-hälsa tänker jag är ju just att effektivisera vårdflödena. Det vill säga att minska administrationen, få mer tid till vård, till den fysiska vård som ju också kommer att behövas framåt. Det kommer ju realiseringen av det här programmet att stödja. Men även också att kunna hålla ihop vårdkedjan mellan vårdgivare såklart, så att invånarna känner sig mer delaktiga i vården från början till slut, att man slipper dubbeltala om samma saker flera gånger till exempel. Man kommer att kunna följa också. Det kommer ju också att underlättas i det här införandet. Så det känns jättebra. Vi har ju också det tydligt i våran strategi att det är ju som sagt invånarfokuset som är det viktiga i detta, i allt vi gör. Mm. Ja, det låter som att det kan bli en förändring både som invånare och som medarbetare här framöver helt enkelt. Yes. Men om vi lämnar vårdinformationssystemet då, så är det ju andra e-hälsoutvecklingar som sker i regionen. Och ni har ju, om jag förstått, en strategi som ska ge, enligt er strategi ska innovation och digitalt hållbara lösningar vara en naturlig del av hälso- och sjukvården i länet år 2020 redan. Det är snart. Kan du utveckla vad betyder det här med en naturlig del som ni ser det? Just det. Och det här 2020 är ju strategin för vårt interna förändringsprogram för att kunna stödja i vidare digitalisering som jag pratade om tidigare. Och det finns ju en historia av att man som IT-leverantör har varit någon form av reaktiv liksom leverantör också. Och de tiderna är ju verkligen förbi. Och där stärker vi ju också upp just att organisationerna jobbar tillsammans. Det är ju ett partnerskap numera än ett leverantörsförhållande. Och vi har ju hela verksamhetsutvecklingen som bygger på det också. Att vi kan inte vara separata. Utan för att lyckas med det här så måste vi vara tillsammans. Och det är det som är tanken, att vi är liksom en naturlig del av kärnverksamheten. Vi är egentligen inte en traditionell stödverksamhet. Utan för att lyckas med den här transformationen så måste vi vara tajt ihop, så att säga. Ja, men precis. För att du har ju också pratat om det här med att digitalisering eller IT och vården kan inte vara olika spår. Det är ju samma mål helt enkelt. Exakt. Upplever du att vårdpersonal och beslutsfattare liksom ofta ser IT som en annan del av verksamheten än det här? Jag tror att det här är inget unikt för vården, utan på de olika verksamheterna som jag varit tidigare också så är det ju en tradition att det har varit så att man har skilt på kärnprocesser och stödprocesser. Nu ser man ju liksom effektiviteten och framgångsfaktorerna i att man jobbar tillsammans. Så jag tycker att det är liksom en stor svängning
på gång. Också mycket att vi jobbar ju också mycket mer med externa leverantörer nu. Vi kommer ju inte kunna ha den kompetens som vi behöver framåt. Och då är ju vi en viktig bidragare i att kunna beställa liksom, digitala tjänster också mot externa leverantörer. Och det är ju inte heller kärnverksamhetens liksom, främsta uppgift att behöva lägga tid på det. Vi pratade om er strategi. Är det något annat ur den strategin som du vill lyfta fram? Ja, det vill jag, apropå effektivitet också som man pratar om i visionen för e-hälsa 2025, så tycker jag att just effektiviseringen av stödprocesserna, så det kan ju vara allt från logistik, ekonomi, inköp, att man måste också förstå att man måste satsa även resurser och pengar där, för att där finns det också väldigt mycket effektivitet att hämta som också bidrar till mer tid till vård till patienter som jag pratade om tidigare. Så att det är svårt att prioritera och det är en av utmaningarna, men att effektivisera stödprocesserna får ju också en stor effekt på både resurser och pengar skulle jag vilja säga, som man då kan investera i vår verksamhet till exempel. Mm. Så det är också tydligt i strategin. Ja. Och i en intervju har du sagt att Region Västerbotten måste bli bättre på att liksom sälja in sina e-tjänster. Mm. Det finns det, men invånarna idag vet inte om vad som finns. Vad ser du krävs för att invånarna ska få mer kunskap om de här tjänsterna? Ja, det där, alltså kommunikation har vi också då som ett viktigt fokusområde inom förändringen just, och det är både internt till våra egna medarbetare men även då till invånare och patienter, att man måste ju kunna känna till vad man kan få stöd i, annars är det ju väldigt, väldigt svårt att använda, och det har vi ju gjort en mätning kring då. Det man är väldigt nöjd med i Västerbotten och känner till, det är ju 1177-plattformen. Den är man ju jättenöjd med och jobbar mycket med, men det finns ju även andra tjänster. Och där måste vi hjälpa till både ute på vårdcentralerna att sälja in när man går hem kanske till exempel, eller i andra, genom andra kanaler nu också. Just att sälja in de tjänsterna som finns, och det har vi heller kanske inte varit jättebra på. Mm. Och det här med vård på distans är någonting som ni både har ganska lång erfarenhet utav, men också ni har ju de här stora avstånden i er region. Just det. Och fler, om jag förstått det, så är det flera verksamheter som har distansmottagningar med stöd av videoteknik och medicinsk-teknisk utrustning och så. Men hur långt har ni kommit med det här idag och vad vill ni med den typen av? Vi har ju 11 pilotinstallationer idag, och nu förhoppningsvis, våran plan är att vi ska kunna liksom paketera in den tjänsten för de 11 så att det blir en förvaltningsbar tjänst. Mm. Både arbetssätt och teknik då, så att vi sen kan lägga en utrullningsplan för att kunna breddinföra det inom alla verksamheter. Det som vi har sagt också, eftersom vi har det här nya informationsstödet på väg in, så måste vi kunna räkna hem parallella lösningar. Det är ändå skattemedel vi jobbar med. Och då har vi ju räknat fram att vi kommer ju att kunna få fram så pass mycket effekt att det är värt att vi rullar ut digitala vårdmöten då parallellt med införandet av både informationsstödet. För sen kommer ju det förhoppningsvis att kunna stödja oss i liknande lösningar. Men vi kan ju inte vänta. Mm. Så där är vi ungefär. Och det händer ju mycket upp och så är det. Det hör man ju här. Men vad är den största utmaningen som du ser vad gäller digitaliseringen just i Region Västerbotten? Jag skulle vilja säga att det är en väldigt kreativ region, så att jag är ju jätteglad att jag just är där. Vi jobbar ju också ganska mycket med glesbygdsmedicinskt centrum i Storuman, som ju också jobbar just med landsbygdsperspektivet som ju är så viktigt. Utmaningen är ju att vi har så många initiativ på gång, så att vi belastar ju också både börsen skulle jag säga och personalen med införande. Så den största utmaningen är ju att nu våga prioritera bort saker för att få ut det som ger mest effekt. Det är absolut den största utmaningen, och det är en ledningsfråga. Mm, ja, verkligen. Från politik och hela vägen ner. Hela vägen ner. Ja. Ja, du ska ju få den här uppgiften som alla som är med här i 2025-podden får av oss. Och det är ju att du på det här pappret framför dig ska få skriva det ord eller det budskap som du vill skicka med dem som jobbar just med att förverkliga visionen och så. Så att, varsågod. Tackar. Spännande. Och så får du hålla upp den för kameran där. Och där läser jag fokus. Varför har du skrivit fokus? Det är lite det jag avslutade med, tror jag, att
för att vi ska kunna komma fram och lyckas med den här transformationen så måste vi våga välja bort. Alltså vi måste kunna fokusera mot det som ger mest effekt mot invånarna och västerbottningarna nu. Och det är en prioriteringsfråga. Som vi ser det nu också så går det för långsamt. Förändringen går för långsamt och det krävs ett fokus för att ta oss fram. Ja, vi tar det som slutvinjett här, att vi ska hålla lite fokus och få ut det som är bra helt enkelt. Mm. Tack så hemskt mycket för att du har varit med 2025-podden, Sara. Tack själv för att du fick komma.